Morgan. Ja, god morgon, Morgan. Ja. Där har du dina instruktioner. Härligt, välkommen upp på scenen, Morgan Alling. Och sen artisten måste vara Shakira. Snyggt, Anna. Två poäng. Your hips, your hips. Och här kommer Morgans nästa. You make a mad one to speak Spanish. Barnen skulle ju bli helt livrädda. Jo, låten, ja. Nej, det är den. Det är Bamse. Alltså, ja. Men, är du säker på artisten? Nej, ja, ja. Alltså, ja. Ja, vi tar den. Nej, men jag är inte säker. Jag litar på dig. Men vi ändrar oss. Det är bara en poäng. Ja, men jag vet. Hallå. Vi tror vi vet. Sluta gråt nu. Ja, låten är Jump. Bamse. Men om E-type är det väl? E-type, ja. Ja. Bamse. Det är en Bamse-låt. Vad sa du, det är en? Det är en Bamse. Jo, men han sjöng ju Bamse. Lista på Johan. Ja, men Bamse starkast i världen. Ja, Bamse. Bamse. Starkast i världen. Det är en Bamse-låt. Det är det.